börjar i den första perioden. Nu har kommit drygt 10 minuter in. När Anders Bastiansen drar in pucken framför kassen, men där Marius Holtet är framme med klubban och petar in den bakom målvakten Stefan Liv, 1-0 till Färjestad efter 10-19. Fint samarbete utan norrmännen där. Ser vi igen, Bastiansen framför kassen, men Holtet är där med klubban. Och det är alltså 1-0. Vi flyttar fram i andra perioden, 2.05, där HV71 gör 1-1 genom Andreas Falk. Då kändes det som att HV verkligen var på väg in i matchen, 1-1. Och sen blir det 2-1 till Färjestad. Marius Holtet blir helt ren och kan sätta pucken i nät bakom Stefan Liv efter 10.42 i den andra perioden. Marius Holtets andra mål i den här matchen och hans andra mål också i elitserien. Alltså gjorde sina två första mål i elitserien i kvällens match. Här ser vi målet genom Per Åslund. Slinker in bakom Stefan Liv. Och så har vi Votolainen som gör en runda kring Färjestadkassen och går in köksvägen. Jukko Votolainen 3-2 i det läget. Och HV hade fått kontakt i matchen igen efter 17.50 här i tredje perioden. Jukko Votolainen. Och sen flyttar vi fram till 19.29 i den tredje perioden när Jörgen Jönsson kan göra 4-2 för Färjestad i en tom kasse. HV hade tagit ut målvakten Stefan Liv och toppade, men det gick inte hem den här gången, utan 4-2 till Färjestad, och det är också slutresultatet.